Gösta undersöker alltid frihet och ansvar, det vill säga människor som inte är fria kan inte ta ansvar. Frihet under ansvar, så är det ju alltid i livet. Och det var något helt naturligt för Gösta. Jag brukar säga så att han är det spontana konservativa reflektioner, men han hade ett liberalt intellekt. Frihetsbegreppet, det blev ingenting som han behövde anstränga sig för att tala om. Gösta Bohman är alltså valt till partiets ordförande. Ja, hur var han som person? Ja, han var ju väldigt stark personlighet. Gösta var resultatinriktad. Visserligen principfast, men han var också väldigt pragmatisk. Han ville ju ha en förändring av samhället. Han kom ju så småningom, framförallt när vi kom fram till valrörelsen 1979, hans sista valrörelse, då hade han ju etablerat en så pass stark ställning så han kunde ju säga nästan vad som helst, vilket han enligt min mening också gjorde. Under hela valrörelsen, lyssna nu herr Palme, under hela valrörelsen har vi ju begärt besked om hur Socialdemokraterna vill genomföra sin socialism. Men ni har hela tiden vikit undan. Hur vill du recensera Bohman som politisk agitator? Han är verbalt begåvad, ja. Vi vill inte ha kommunism i Sverige. Vi vill ha demokrati i Sverige. Vi vill inte ha ett parti som söker sin förebild öster om järnridån. Men det gick alldeles utomordentligt, va? För att han hade en sån hög grundtrovärdighet. Och det blev ju en av, om inte partiets enstaka bästa valrörelse någonsin faktiskt. Det finns naturligtvis exempel på när han också har talat mot bättre vetande och använt uttryck och ord som ta koll på honom på Twitter en enda dag om han hade verkat i den här tiden. Han var ju självklart politiker, men han var också väldigt mycket en riktig människa. Fullformat skulle jag säga. Allra första gången jag talade med Gösta, då ringde han mig. Det var lite udda. Han ringde mig. Jag hade haft en debattartikel i en tidning och han ringde till mig på MUF-kontoret och sa att det är Gösta. Jag vill bara säga att du argumenterar bra i din artikel. Jag tycker inte som du, men fortsätt så. Så klev jag in genom Handelskammarens porta och då skulle jag börja som chefsekreterare hos Gösta Bohman. Jag var Göstas sekreterare i 18 år. Ja, jag jobbade ju med honom nästan varje dag under hela hans partiledartid. Redan på den första MUF-träffen jag var så hörde jag hans namn och han var ju omtalad med respekt. Han blev en respekterad partiledare, han gjorde Moderaterna till det stora borgerliga partiet. Han drev sig av en frihetspassion, det är inte tvekan om det. Han kom ju att personifiera detta lite i sin egen stil och det har ju att göra med Sundskär och kniven och dasset och alla sådana här saker som det var kanske inte så ideologiskt högtstående, men det var jordnära. Gösta upplevde mest frihet när han var ute på sitt älskade Sundskär. Gösta drev frågan om att slippa latrinhämtning på Sundskär. Norrtälje kommun satte sig emot, men till slut vann Gösta den striden. Det var inte för inte, han var jurist. En av många konflikter han hade med Norrtälje kommun, ska jag tillfråga, som väl gick genom olika instanser och där han vann så småningom. Rätten att få ha det där torrdasset som de inte ansåg att han skulle få ha det på ett eller annat sätt. Det finns väl två frågor som man ofta har återberättat och det har ju handlat dels om det här utedasset, Bohmans utedass, och det andra var ju den här slidkniven som man hade och liksom... Det var ju lite annorlunda sak, va? Det var väl de som försökte göra detta för sin skandal för en politiker. Det var ju inte så mycket som skandal och i den mån det var skandal så var det någonting som gynnade hans anseende påtagligt. Det märks, tycker jag, så tydligt när människor bottnar i det de säger och när de har lånat en pås som de tror är den riktiga och som de kommer att få applåder för. Och där tror jag att det finns jättemycket att inspireras av Gösta Bohman. Nej, men det är väl så kanske att alla politiker som är ute idag, de får hitta sin motsvarighet till Bohmans utedass någonstans där de bottnar. Får jag bara stryka under att många av de problem som vi har att brottas med i Sverige beror på att vi har världens högsta skattetryck i vårt land. Visst får vi mycket för våra skatter, men ingenstans på jorden får människorna behålla så lite av sina extra förtjänster och sina lönehöjningar som i vårt land. Och därför har skatterna blivit ett hot mot vår välfärd. Ja, men alltså, 70-talet var ju ett mörkt årtionde på det sättet att Socialdemokraterna var allt. Sverige var det land där socialdemokratin hade
monopol på makten. Det var en kollektivism som idag är svår att föreställa sig. Det var också tankemässigt en begränsande tid. Och så blir det i länder där staten får ta för mycket utrymme. Folk förhåller sig till var makten finns på ett sätt som blir väldigt osunt. Ja, det var ju ett helt annat land. Det var ju vänstervågens Sverige. Socialdemokratin hade suttit i makten till sedan början av 1930-talet, vilket var rätt lång tid. Människor kände sig väldigt underlägsna och maktlösa inför sitt eget utrymme, sin egen möjlighet att påverka tillvaron i relation till staten. Och alla vet vad socialism innebär, nämligen att varje problem ska lösas av flera myndigheter, av mera byråkrati och av högre skatter. Att Biskop projekt var ju att etablera ett borgerligt alternativ och få ett regeringsskifte till ståndet. Är det ett politiskt projekt? Ja, på den tiden var det ett egenvärde. Han blev symbolen för att maktskifte var möjligt. Han blev symbolen för att Socialdemokraterna bara är ett parti av många partier. Hade inte det skett så hade vi inte haft det samhälle vi har idag. Alltså det var en sån lättnad. Det gick att bli av med Socialdemokraterna. Det var ingen som visste vad detta innebar. Jag hade dock under min föga omfattande akademiska karriär läst statskunskap. Så jag hade varit införskaffat ett antal handböcker i grundläggande statskunskap som jag delade ut. Och jag kommer ihåg att Per Ahlmark frågade mig, var ligger arbetsmarknadsdepartementet någonstans? Han visste inte var det låg ens. Det departement som han skulle bli chef för, det låg i Mynttorgshuset. Sverige är ett öppet samhälle där det är människorna själva som bestämmer och ska bestämma hur de vill ha sin tillvaro. Jag tycker att han på ett väldigt viktigt sätt förde in individualismen. Och han tyckte att Socialdemokraterna hade förfuskat mycket av det som borde vara bra i Sverige. Så att i hans värld var ju en liberal revolution den naturliga förändringen av ett Sverige som har blivit kollektivistiskt. Det gjorde han ju därför att han såg vart här kollektivismen verkar om den får gå för långt. Betydelsen tror jag var att lägga en riktigt stabil grund för Moderaterna, den grund som vi fortfarande står väldigt stabilt på, den hade inte varit möjlig utan Göstas insatser. Och det andra, att bevisa för svenska folket att när borgerliga partier samarbetar, då blir det maktskiftet.